luftvärmepumpen satt här när vi flyttade in i huset för nästan 4 år sedan. Men den hade ett gäng år på nacken redan då. Andreas har ända sedan vi flyttade in i princip längtat efter att få byta ut den, så han är glad nu. Vår gamla värmepump har fungerat väldigt bra, men den har brustit lite grann när det har börjat bli kallare, när det har blivit minusgrader, så har den inte klarat av att värma upp hela huset. Den nya luftvärmepumpen verkar riktigt bra. Den har ju en högre värmekapacitet, vilket vi hoppas kunna utnyttja till fullo i vårt hus. Den har också ett miljövänligare köldmedium och den kommer ju även kompatibel med wifi-styrning, vilket jag ser fram emot att testa. Det är en modell som många ser fram emot, speciellt eftersom det är en utbytesmodell som kan ersätta DKE och CKE-serien. Och vi har ju en gammal sån pump, så det här verkade som rätt pump för oss. Installationen har gått jättesmidigt. Det är ju en utbytesmodell, så det var befintliga hår funkade och allting, så jättesmidigt och enkelt. Vi räknar med att vår nya värmepump kommer att spara oss ungefär 4 000 om året. Kanske till och med lite mer. Just nu så håller vi på att spara till vårt bröllop. Så varje krona är välkommen. Panasonic.